De brittiska liberalerna går nu framåt kraftigt i opinionsmätningarna inför parlamentsvalet den 6 maj. I en nyligen genomförd opinionsmätning får Liberaldemokraterna hela 32% av rösterna. Tories får 31% och Labourpartiet 28% av väljarstödet. Uppgången kommer efter den liberala partiledaren Nick Cleggs starka prestation i en tv-sänd debatt i torsdags kväll.